شالوم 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 بيتزب إزابير أملاخ كميتن يحكم شالوم قدس فشاملين قدس فريت الإر أنا عاقم سلاح الدين مس فيس كارترو ملنا دلو سيمينا متينا دلنا برودة سالعدين مدنسوم أبشتت سفنسكير برودة سم إذا كل جزء نقول بود حلف زبالة أكل زبالة ما عالت دبل برنامج ناي وده هذا البرنامج som vi sänder varje morgon det bästa ordet för den bästa dagen كل جزء ما بتقرينا خامس حفلة مز ما عالت أو عالت خير och varje gång så kan ni hänga med i den här boken där vi har på tigrinja نعاي خجل تصلكم och det är den jag kommer undervisa från لازم نزم عالت زخون نهيوت كل نكافلينا och då kommer vi få ta del av livets ord för denna dagen. لو من كفولك النخونتاتنا بقالت بيت هيوتنا بودلي. Och dagens ord det är profetera ord av liv över dina omständigheter. تنبيت من باي av هيوتنا عبترايدلو. Att profetera över sitt liv det är väldigt viktigt. إذا زار بقول زولو تنبيت نتاي مالتي. Vad menar jag när jag säger profetera? بناي منفس قدس درغيت قوشتهم توتوك علي لسانو. Det är ord som kommer från den heliga ande. ريما خوينو قوشتهم زمتك البقفكم نخونتاتكم كتزارو ويدو لله. Det är någonting, ordet som har blivit rema i er inre som kommer ut genom era läppar. För att göra de här sakerna du behöver inte vara en profet. Det räcker med bara att ha den heliga ande inom dig. Så var och en som är på nytt födda kristna kan profitera över sitt liv. Det är ord som den heliga ande har lagt in i den personen kan profitera ut det. I Hiskel 37 vers 4. Då sade han till mig, profetera över dessa ben och säg till dem, ni förtorkade ben, hör Herrens ord. Herren hade tagit Hiskel till ett plats där det har varit torkade ben. እግዚአብሔር አምላክ ንስቄል ሐቲቶ ዞም ትሪኦም ዘለኻ ዝደሮ ዓጻጽም ተሲቢሎ እዚሁምስ በቃ አካል ለብሱ ደሚላ ሐቲቶ Och Herren Gud frågade Hiskel, ser du de här förtorkade ben, de här skeletten som finns där, kan de få liv? እግዚአብሔር ንስኻ ትፈልጥ ኢሎ Och han sa till honom, Herre, du vet. እግዚአብሔር ድማ ከመይ ጌሩ ነዞም ነገራት እዚኦም ከም ዝቀይሮም ከርየ ጀሚሩ Och Herren började visa Hiskel hur han kan förändra de här sakerna och göra dem levande. Och han sa till honom, säg så här och han började ge honom ord. Och Herren sa till honom i vers 3, han sa det, då sade han till mig, profetera över dessa ben och säg till dem, ni förtorkade ben, hör Herrens ord. እግዚአብሔር አምላክ ነቶም ዓጻጽምቲ ኮነን ሱምዒሎ Och Herren när han sa inte till benen att lyssna. እግዚአብሔር አምላክ ንዝቅኤል ነቶም ዓጻጽምቲ ከም ድሶምዑ ግበሮም ኢሎ Det Herren gjorde var att han sa till Hiskel att då ordet vad han skulle säga så att benen skulle lyda honom. እግዚአብሔር አምላክ ንዝቅኤል ይዛረቦ እዝቅኤል ድማ ነቶም ዓጻጽምቲ ይዛረቦ Så Herren Gud pratar med Hiskel och Hiskel pratar med de förtorkade benen. አምላክ ንዝቅኤል ክዛረቦ ኾሎ እቶም ዓጻጽምቲ ክንቀደሞም ደረቃት እዮም ነይሮም Så när Herren pratade med Hiskel, de förtorkade skeletten, de var fortfarande detsamma. አምላክ ዘሃቦ ቃል እዝቅኤል ነት ነገር ክዛረቦ ብጀመረ ግን ሽዑዳ ሃይተሰሚዑ ስጋኽለብሱ ጀሚሩ Men när Hiskel började prata de ord som Herren hade gett honom, då började de här skeletterna börja få liv och kött. Och exakt på samma sätt funkar det så i våra liv. Gud talar inte till dina omständigheter. Gud talar till dig. Det är du som talar till dina omständigheter. Du lyssnar till Herren. Och dina omständigheter lyssnar till dig. Det är därför jag sagt, lär er att profetera.
Om du inte profiterar över dina liv, ኩነታት ካብ ምንም አይሰማዕን እዩ då kommer inte dina omständigheter lyssna. ወላ አምላኽ እንዳተዛረበ Även när Gud talar. ስለዚ አምላኽ ንስቅኤል ክዛረበ ከሎ ኩሉ ከም ቀደም እዩ ነይሩ Så när Gud talade med Hiskel, allt var samma. አምላኽ ኣብ ውሽጡ ዘቐመጠሉ እስቅኤል ብኣፉ ከውፅኦ ብጀመረ ግን ከምቲ አምላኽ ዝብሎ እቲ ነገር ክቕየር ጀሚሩ Men när Hiskel började tala de ord som Gud hade lagt i honom, då började saker och ting skifta. እቶም ዓጻጽምቲ ክጋጣጠሙ ጀሚሩ Då började de här att förtorkade ben koppla samman sig. ስጋ ክለብሱ ጀሚሩ De började få kött över sig. ትንፋስ ህይወት ግን አይነበሮም Men de hade inte livets ande i sig. እዚ ማለት ንኹነታትካ እንዳተነብኻ ናብ ሓደ ደረጃ ጽሕከ ያለኻ Det här betyder genom att profetera över sitt liv, att förta sitt liv till en stadie. ግን ኣብኡ ጠጠው ክብል የብሉን ካብኡ ክቕፅል ኣለዎ ክሳዕ መጨረሻ መታን ሙሉእ ክኸውን ትስራሕ Men det får inte bara stanna där, då måste du fortsätta det arbetet för att det ska komma till sin fullhet. ስለዚ ሕጂ ከዓ ተስፋ ይኩንካ ትቕርፅ Så nu tappar du inte bara hoppet. ከምቲ ድምፁ ሰሚዕካ ኣብዚ ዘብፅሕካዮ Så som du hörde hans ord och du har tagit det till den här stadiet. እንደገና ከዓ ንኸተቐፅሎም ድምፂ ኣምላኽካ ላይ ምስማዕ የድልየካ Och för att fortsätta ta det till nästa steg, då behöver du lyssna på Herrens ord igen. ስለዚ ቀፂሉ ከምዚ ብል መፅሓፍ ቅዱስ ኣብ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 37 ጥቕሲ 10 Och sen i fortsättningen står det samma i Hiskel 37, vers 10. ኣነ ከዓ ከምቲ ዝኣዘዘኒ ተነቢኹ ትንፋስ ድማ ኣትዎም ህያውያን ኮኑ በእጋሮም ከዓ ቆሙ ኣዝዩ ዓብ ጭፍራውን ነበረ Och jag profeterade så som han hade befallit mig. Då kom anden in i dem och de fick liv och reste sig upp på sina fötter och en mycket stor skara. ሪኹም ነቶም ህይወት ዘይነበሮም ግን ስጋ ዝለበሱ ዓጻጽምቲ እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ገይሩ ከም ዝንበየሎም ምስ ነገሮ ንንፋሳት ፀዊዑ ክንበየሎም ጀሚሩ Så ser ni till dem som hade fått kropp men de hade inte anden i sig. Då hade Gud sagt till honom att han skulle profetera så att livet skulle komma in i dem. ልክዕ ምስ ተነበየ ድማ ህይወት ኣትዎ Och exakt när han profeterade över dem, de fick livets ande i sig. እዚ ማለት ንዝሞተ ነገራትካ ህይወት ትቦ ንስኻ ኢኻ Så det här betyder allt som är dött runt omkring dig i dina omständigheter, det är du som kan ge det liv. ስለዚ ተባላሽዎ ኹነታትና ናብ ኣምላኽ 10 ጊዜ ምብካይ ለውጥ ኣየምፅእ እዩ Bara för att våra omständigheter blivit förstörda, att vi kommer inför Gud 10 gånger och gråter, det ändrar inte saker. ወይ ናብ ኣምላኽ ትበኪ Varför gråter du inför Gud? ኣምላኽ እኮ ይኮነን ኩነታትካ በላሽዎ Det är inte Gud som har förstört dina omständigheter. እቲ ኹፊ ይባላሽዎ Det är fienden som har förstört det. ካብ ናብ ኣምላኽ ትበኪ Så istället för att gråta inför Gud, ካብ ኣምላኽ ቃል ተቐቢልካ ንኹነታትካ ምዝራብ ይሕሸካ ta emot istället ord från Gud och ändra dina omständigheter. ስለዚ ብዙሓት ሰባት ገለ ነገር ከጋጥሞም ከሎ ብብኽያት ብጭንቀት እግዚአብሔር ክፈትሐሎም ይግደል Många personer när saker och ting kraschar i deras omständigheter, de går inför Gud och gråter och ropar. De tror att Gud ska ändra bara av deras tårar och gråter. ኣምላኽ ከዓ ኣብ ክንድኡ ኮይንና ንኹነታትና ተዛሪብና ክንቀይሮም ይደሊ Men Gud vill istället att vi ska ta den ställningen och förändra våra omständigheter genom de ord han ger oss. ንኤርምያስ ቃል ኣብ ኣፍካ ኸንብር ኢልዎ Till Jeremia sa han till honom, jag kommer lägga ordet i din tunga. እንተ ዳ ኣምላኽ ዝሃበካ ቃል ብኣፍካ ወፂኡ Men om det ord som Gud ger dig börjar komma ut från dina läppar, እዚ ማለት ኣምላኽ ተዛሪቡ ማለት እዩ det här betyder att Gud har talat. ስለዚ ካብዛ ሰዓት እዚኣ Så från denna stund, ዘይጠዓየ ነገር ኣለኩ om det finns någonting som inte är korrekt i era liv, ከምቲ ክኸይድ ዝግብኦ ዘይከደ ነገራት ኣለኩ om ni har saker som borde ha gått bra men inte har gått bra än. ብሓዳርኩም ዘይትሕጎሱ ትህልው ትኾኑ Det kanske finns några som inte är lyckliga i eran äktenskap. ንሓዳርኩም ተነበይሉ Börja tala ut, profetera över ditt förhållande. ኢኮኖሚ ናትኩም ፅቡቅ የለን Om er ekonomi inte är korrekt, ንኢኮኖሚ ናትኩም ተነበይሉ börja profetera ut över din ekonomi. ጥዕናኹም ፅቡቅ የለን Om er hälsa inte är korrekt, ንጥዕናኹም ተነበይሉ börja profetera över din hälsa. ናይ ደቅኹም ነገር ፅቡቅ የለን Om era barns situation inte ser bra ut, ተነበዩ börja profetera. ኣገልግሎት ፅቡቅ የለን Om er tjänst inte är bra, ተነበዩ börja profetera. መልሲ ክትሪኢኹም Då kommer ni få se resultatet. love you so much Älskar er. Shalom.